Simon, du saboterar alltid mina inspelningar. Ja, vad konstigt då. Nu ska jag bara tära dig bara för det. Nej, gör det. Filma mitt öra. Nej, det vill jag inte göra. Du bara liksom förstör elektronerna i minnet. Jag undrar hur mycket utrymme det här tog då. Nu kör jag på standardinspelning. Ja. Du kanske ser på en sån här kurs. Hur man filmar. Alltså hur man får det som riktigt läckert när man filmar. Det blir läckert när jag filmar. Säger rätt saker. Och... Ja, jag säger rätt saker. Ja, du är lite för nördig när du pratar. Det ska vara lite mer så här trollbindare så du rycker med. Jo, men jag gör som på de gör på naturfilmerna. Det är perfekt. Den som tittar på det här i framtiden kommer förstå precis vad det handlar.